ska vara igång. Då får jag annonsera sånt som Knut Närum. Detta är sista gången. Videoupptaget blir avslutat idag. Det blir inte sista gången om föreläsverka, för det blir för dig som möter upp i Ålesund på måndag. Dagens ser det sista på lösning, så är glad att dagens tema är gitt, det är sista kapitlet i Gårda. Vi har kun brukt Gårda denna gången och hellre utfordrar dig som skulle göra arbetskravet på att göra det arbetet med göra för att svara på och laga till en projektrapport om de aktuella bedriften. Så istället för att lägga in lite sån case studie så har vi lagt börjat mer på det som är studenter. Men i sista kapitlet så säger han lite om hur ett sällskap eller en organisation kan bygga upp till att få en effektiv logistikorganisation eller logistikupplägg och kan rulla en sån effektiv logistik ha i när du satsar utanför ditt eget område och då kalla globalt i och med att det går på tvärs av kontinent i det tillfället här. Vad slags variabler så påverkar den här organiseringen? Och så visar han till erfaringar med japanska sällskap, en studie som gjort i fyra land av nästan 2000 bedrifter, så konkluderar han med att de olika land och de olika nationer sin säg, utveckling av handel och logistikorganisering gör att du ser olika mönster där de japanska sällskapen denna brukar en mer japansk kultur och olikt i alla fall som Gunnar säger det, en amerikansk och australisk kultur där det är mer samarbete och likvärdiga partner ja, du har med i den organiseringen. Och så spörsmål, hur liksom kommer du dit? Alltså, vad slags väg kan du se mot din bästa organisering av logistiken? Jag ska säga lite om sista föreläsningen. Det är kort och gott att det blir en uppsummering av allt samman. Uppsummeringen är byggd upp så att det kunde bli uppfattat som ett svar på den hemuppgåva det fick. Så därför så visst lurar på något som hade spörja för måndag. Men det går ut på flesta spörsmål i före på måndag när man möts i Ålesund. Så då är vi igång. Och nu snackar vi en effektiv logistik och logistikorganisering. Så var vi tillbaka till förrige påläsning. Den vi såg för oss en traditionell marknadstillnärmning mellan pris och mängd. Och att en efterspörsel kan se sån ut. Avtagande i stigande priser, lika att hvis prisen är låg nog så får du många kunder. Och så kan man tänka oss då att det i internationell logistik så kan du ha en hemmamarknad där prisen inte tränger vara så hög för du släpper den avancerade logistiklösningen med långa avstånd och okända marknader. Så gör att huvudtyngden av det du säljer vill sannsynligtvis vara i närmarknaden för de flesta sällskap. Själv i norska sällskap så visar man att undantag är så att 20% är norska och resten är internationellt. Men du kan säga då att den stora delen av marknaden vill du kunna serva och ge den service och den kvaliteten på service du har utom att prisen tränger vara speciellt hög. För du har en del effekter ved at det er nær til kunderne og sånt, som sparer deg på kostnaden. Da kan man da leke oss med og si at, la oss si at det finnes allerede en internasjonal marknad. Da er prisen høyere enn den innlandske. Kort og godt for at det ligger lenger unna, det er vanskelig å serve, du må velge andre kanaler og så videre. Alt dette løfter kostnaden opp, så du må ha en høyere pris for at det lønner seg. Og da sier man her at hvis prisen dekka kostnaden och väl så då så vill det vara lönsamt. Och då vill du då ha när du nå bestämmer dig för att gå globalt så kan du säga i utgångspunkt var du säkert här sällskapet vill och då
kryssa landegränser internationellt, som du säger, och klara det med att tillby en så pass effektiv logistik. Så ge den kvaliteten och den servicen och kvaliteten på servicen som gör att kunden är villig att betala mer. Ja, för de kan köpa det i det inländska marknaden. Nå finner du kunder som inte är så när och de må betala lite mer och uppfatta det produkten får som mer, kan säga, värt. För servicen och kvaliteten på produkten och speciellt kvaliteten på servicen är hög nog. Men då är du kommit internationellt. Så sista delen där som är utgångspunkten för egentligen tillpassningen och tillnärmningen i Godin är du är här, har bevägat dig dit och så spörs man, vad ska till för att du kan fullföra processen och gå globalt? För då så står det är den nya globala marknaden som inte var för, för att du inte brukte resurser på det eller inte trodde du kunde sälja dit till den prisen du trängde. Och där du då trängde då, en högre pris. Och som jag sa, hvis detta är komplicerat så är detta mer komplicerat. Hvis detta är långt undan så är detta ända längre undan. Hvis denna servicen är vansklig att upprätthålla på den korta distansen så blir det ända mer krävande på den långa distansen. Så det är hela tankegången. I sista globala marknader måste servicen och kvaliteten på det du säljer och kvaliteten på den servicen du tillbyr hålla ett så högt nivå att det betalar sig att göra den insatsen. Och där startar han. Så hux på den hela vägen. Så det du kan säga är att ett lokalt system för logistik liknar på ett globalt system. Så det är helt klart lika track med logistiksystemet. Det som är den stora forskjellen, och du märker aldrig det här, men i alla fall dit det är. Nu blir kedjorna längre. Försyningslinjen blir mycket längre. För du är här, vad du säger Norge, och så säljer du där och det är i Kina. Där är aktiviteten mer krävande och mer risikabel. Och där är, bara kik på profil 15.2 så ser du varför det är där. Men kanske den viktigaste grunden är att du kommer in i en marknad där det är fravär av det som du har och är förtrolig med lokalt och upplever att det var internationellt. Men då kommer du i marknader där det är för exempel manglande IT-struktur, manglande kommunikationsstruktur, mycket mer lokala restriktioner och regleringar och så vidare. Så det du kan säga är att när du beväger sig från här till dit så stiger kostnaderna. Om inte av annan grund att det är längre veckan. Men kostnaden stiger också för att du kommer in i en annan kultur. Så de lösningar du kan välja här och delvis här kan du inte välja här. Och det är det som kostar. Och det är för att tillpassa sig och tackla den nya tillpassningen här. Som är mer risikabel rätt eller att du känner. Ökar kostnaden. Så det är de klaraste skiljelinjerna. Alltså längre försyningskedja, större risiko, större kostnader för risikon har gått upp och andra kulturer som är, låt oss bara säga krävande utan att dra in risikon i denna sammanhang. Så det var rätt och slett förbättra logistiken. Man blir mer effektiv i och med att det är så lång avstånd så man koordineras bättre. Och det är i alla fall så att du utvidgar värdekedjan. Du har gått ifrån en marknad där de betalar så mycket till så mycket i första omgång. Och nu är det en marknad där de är villig att betala ända mer. Och därmed så har det nya värdier som gör att det vits att pröva sig. Men det är alltså, och hvis du huxar långt tillbaka, men ska minnärka på månader, är det här, det är öka intäkter. Den må sammanliknas med öka kostnader. Visst det är större så är det lönsamt. Blir det lika stora så är det på gränsen av lönsamt. Det kan hända att du här med öka intäkter här får ett logistikupplägg som sparar för kostnader här. Så det kan faktiskt vara så att det tränger inte alltid det alla kostnader. Men
innovationer och bättre logistiklösningar kan hämta in mer överskott här. Så det är inte helt entydigt. Det kan hända att det faktiskt lönar sig själv om kostnaden växer. Och så kan man säga, varför ska du ta större kostnader än intäkter? Ja, på kort sikt. Visst är på lång sikt företaget får mer. Eller på lång sikt att du sparar kostnader för att lära nytt och så vidare. Så kan det lönna sig. Så svaret är inte långt för entydigt. Och det är ju det som är konklusion i Godde när du läser kapitlet helt ändes. Är att det är inte något entydigt svar på vad som är rätt att göra. Men bättre koordinering, nya element i värdekedjan, kan tala för att du väljer globalisering själv om lönsamheten, i alla fall på kort sikt, inte tränger vara stor. Det som står är att du har rätt och slett högre värde. Du får högre priser, alltså är värdien av produktet större. Men det är ett krav du må tillfredsställa, för det kostar mer och du har mer konkurrens. Och därmed har du större press på att driva det lönsamt. Och då är vi på den marknadstillpassning vi visste sist. Lokala marknader, lågast pris, internationell marknad, alltså utanför den lokala, med lite högre pris. Och där du nog må in i en marknad där du må räkna dig högre kostnader. Och det är inte säkert att prisen däckar dig kostnaderna. Det är inte det man sagt att den må vara högre. Men mest sannsynligt så vill han vara högre. Och hvis du är i tvil så ta och kik på prisen på Toyota i Japan när det globaliserade på 60- och 70-talet. Och du vill se att prisen i Japan vill vara klart lågare än det är för exempel i Norge där du köpte bil. Köl om du träcker från avgiften. Så kapitel 15 säger att när du ska dit, alltså i den sista sprangen till globala marknader, så må logistiken vara mer effektiv. Och så säger jag, varför då? Jo, du har inte gjort det för. Och det tyder på att du har inte sett det som att logistiken var effektiv. Så bara den, det att du har väntat med att globalisera är en slags indikation på att logistiken är inte effektiv nog. Och för att säga det, med tanke på att man ska avsluta detta på 2 föreläsningstimmar, jag kan inte, hvis det syns det ser långt ut fram i tid, så blir det bara 2 den här gången. Så effektiv eller mer kvalitativ logistik, alltså som klarar att ta vare på kvaliteten i det produkten vi säljer. Eller rätt och slett att själva logistiken blir bättre. Alltså måten att genomföra logistiken på, kallad kvalitet, blir bättre. Det får du inte det gratis, det kostar mer, alltså bara ha högre intäkter. Men du ser här, ska man säga det om lite stund då, men du får högre intäkter hvis du säljer mer, men du får ändå högre intäkter hvis du säljer mer till högre pris. Kvalitetshöjning kan det då förstå som att han för exempel får raskare eller tjappare framföring, eller att framföringen kan göras mindre kostnadskrävande. En slags stordriftsfördel vi opererar internationellt. För du klarar att koppla det ihop samman. Men mest sannsynligt så vill kvalitetshävningen visa sig för att du kan ta en högre pris. Så du får mer för dig produkter du säljer. Men som sagt, säljer du mer så får du mer produkt för produkter du säljer, själv om prisen är den samma. Men du får ändå mer om du klarar att häva prisen. Och mest sannsynligt så må du häva prisen. Och det betyder då att du får mer intäkter till att göra logistiken mer effektiv när det går globalt. Så logistikstrategin som ska väljas, och det gör det i kapitel 12, tror jag det. Där diskuterar han logistikstrategier. Är det som ska göra att sällskapen nå kan nå dit, att de säljer mer och förhoppningsvis en högre pris. Och då är vi inne i det kapitel 12, 13 och 14. Så säger jag alltså, hur kan du häva kvaliteten på logistiken? Har du en strategi som får till, ser att du får till att häva kvaliteten på logistiken? I de flesta sällskap, sånt som jag läser går det, så må global logistik vara mer effektiv.
framföringen må vara bättre. Det är lättare att sälja dina produkter hvis du klarar att göra utföringen av logistiken bättre. Så man rätt och slett organiserar sällskapet för att uppnå den effektiviteten som trängs för att göra det lönsamt att gå globalt. Och det är kapitel 15. Så det man sagt fram till nu är alltså en uppsummering från kapitel 12 till kapitel 14 om kollisen går där ser för sig att ett sällskap som globaliserar startar med att definiera en strategi och kommer till för att nå den strategin eller nå det mål som ligger i strategin. Och så säger han i kapitel 15 att detta är inte möjligt hvis du inte klarar att organisera sällskapet så att du får mer effektivt logistikkoppling. Och då är vi i kapitel 15. Vi kommer att gå igenom detta här i Ålesund på måndag. Läser faktiskt går det så att du kan läsa en arabisk tror jag det. För jag tror det börjar bakför att läsa framöver. Så att du startar med kapitel 15 när du tänker själva processen. Men där går det har gjort det och säger vad är innehållet i logistikfunktionen. Och så ändrar den upp med vad som är till för att klara en internationell eller global satsning. För att vara ett globalt sällskap vise går där i kapitel 15 att de har effektiviserat logistiken. De har fått ett högkvalitetssystem. Det är baserat på en global strategi, alltså ska sälja inte bara lokalt eller i ett naboland, men på tvärs av alla kontinent. Och det betyder att det sällskapet måste ha en satsning strategi för hur ni ska nå den globala omsättningen. De tränger, vill ha och ska tjäna på. Så det är rätt och slett att säga, vad är det som måste förbättras för att detta elementet kan realiseras i omsättningen och därmed intäkten du får i det marknaden du opererar. Så hvis du är uthållmodig så tar det egentligen lite lång tid för att då jag kommer dit som man kunde ha begynt, nämligen kapitel 15. Man skriver 14 kapitel för han kommer till det som är det centrala för att få till en vällyckad satsning i globala marknader. Men effektiv logistik får du inte till hvis du inte organiserar logistiken på en måte som gör att sällskapet kan nå kunder som är långt under och som gör att du sätter andra eller i alla fall nya mål när du ska hämta in intäkter från kunder som är långt under sällskapet. Men det som du säger då är alltså, en, du säljer mer antal kunder för är sån, nu säljer du fler kunder. Problemet ditt är att kunden är inte här du producerar, men det är långt under där produktionen startar. Så hvis vi ser på stocken så betyder det ju att det är lägre produktion här och flyttar produktion ut i världen. I dessa marknader här så är världen annorlunda. Men grunden till att det går ut i dessa marknader här är att det är möjligt att tjäna mer. Så poängen med att etablera sig här är att det är möjligt att tjäna mer. Det betyder att det är flera aktörer som ska in. Det är flera ting som har koordineras. Det är flera personer som ska jobba med mer komplicerade och mer komplexa element i logistiklösningen för exempel. Och det betyder att det är vanskligare och få det till, kort och gott för att de samma personerna som följer att detta klarar man att tackla är i tvil om de klarar att tackla sista steget. Så det vi snackar om då i kapitel 15 är hur kan klara och få till det sista steget som dräger alla samma som var med här helt dit för det målet. Så organisationen måste bli mer omfattande till det flera kunder som ska däckas och det kunden lignar inte på de kunden där. Och något sammanhang så säger jag att de som är här betalar mer än de som är här och därför har deras krav till service och kvaliteten på service högre än de som är här. Så långt hänger det med, hoppas jag.
Och det som vi kallar supply chain, som egentligen på gott norsk är sourcing eller försyning, så betyder det rätt och rätt, får du till en försyning in i den logistiken, så vill säga att det på när det kommer en japansk kunde som ska köpa en norsk lax på en restaurang där de ska äta som sushi, så må den fisken vara i restaurangen den dagen som kunden kommer in. Och då har vi snudd hela försyningskedjan på huvudet, för detta här var Toyota på 50- och 60-talet. Och detta är då Toyota säljt i Norge idag. Detta är idag norsk lax som det är färre och färre som kan konkurrera med, som nu ska säljas till en japansk kunde där ute som ska ha en på samma måte som den norske köparen av Toyota lager här ville ha på 70-80-talet, så finns det nu en japansk kunde där borte som vill köpa den fisken som är uppalen där. Och då kan vi köra på vad gjorde Toyota när de skulle organisera sin logistik ut av den lokala marknaden i Japan till norska kunder som är nästan så långt kunder du kan komma väck ifrån Japan. Det som kostar om att få det produkter fram till norska kunder som betalar mer än japanska är först och främst transporten. Men det är också lagringskostnaderna. Och det betyder att hvis du lager en bil här som det tar lång tid för att finna en kunde här, så ökar lagringskostnaderna. Så det första du gör är ett försök på att få ner transportkostnaderna, just in time. Efter kvart så var det bara nog att få produkter fram till rätt tid och på minst möjlig väntetid för att sälja. Men det var att få till det som heter Total Quality Management. Och det betyder rätt och slett att flera skulle jobba för att sälja den bilen i lagde här till kunder som var där. Och därmed så måtte jag ha ett annat, som för dig betalar mer. Det är en helt annan förståelse av vad slags kvalitet som trängs. Den kvaliteten som du godtäcker här vill de sannsynligtvis inte godta här. Och därför så måtte jag alltså ha en total quality management för att överleva. För de får jag också nya kunder i nya marknader. De är inte alene där. Och därför så måtte vara ett eller annat med produkter så får kunden till att köpa det istället för att låta vara att köpa det. Och det som är det viktigaste är att de som säljer här japanska bilar på 60-70-talet, de ska nu vara med på den processen. Att de ska inte bara laga japanska bilar till Japan, de ska laga det i Europa. Så alla må med för att jobba mot det som ett felles mål för organisationen. Så när du kryssar kontinent, och när du först kryssar landegränsen, men så kryssar du kontinent, så betyder det rätt och slett att det inte nödvändigtvis trenger vara så forskjellige kunder du får där. De kunden betalar mer, och därför så kräver de mer. Så det trenger inte vara annat än att det finns japanska kunder som liknar norska kunder, och som vill ha det samma. Men de är så långt under att det att få den samma kvaliteten dit är mer krävande än att tillby den i Norge. Men sånt som jag läser går där, så är det först och främst de kulturella forskjellene som är stora. Så livsstilen och levemåten kan vara till det svårt annorlunda. Men som jag säger, det finns kunder här som är villiga att betala långt mer än kunder här. Och det är därför att den här processen är attraktiv och sannsynligt lönsam. Jag har brukt exempel med norska bubblor som du säljer i Beijing. Det är en väldigt hög pris. Nu har man varit inne om fisk. Men kanske det mest typiska norska produkten i det sista har varit detta här. Detta är 20% jag menar om det, för detta är 1, 2, 3, 4 gånger så stort sett 80%. Så norska offshore-fartöj opererar och blir säljt till först och främst internationella, inte norska marknader. Det begynte med att de utvecklade produkter i Norge och de fick kunden i Norge. Grunden till att kunden var villig att betala den prisen som då var mycket högre
för att skulle utveckla produkter, var att oljeselskapet i Norge på den norska kontinentalsockeln fick lov till att därför minst 78% av utgifter. Så det betydde att hvis jag köper mig en båt till 100 miljoner och ska drifta den, så vill oljeselskap som köper min intäkter spara 78%. Så istället för att betala 100 miljoner så betalar de cirka 12 miljoner kronor för de tjänster som ellers vill kosta 100 miljoner för staten genom skattesystemet, det kan resten. Så de effekterna var att en liten lokal marknad som kostar mycket blev betalt av oljeselskapet med 12% och resten betalt av norska staten. Så det var inte problem att sälja det när de etablerade den. Men så, när den här blir en vällyckad teknologi, så finns kunderna här ute. Och det är villigt att betala mer. Näraste kunden lite mindre villig än de som är längst undan. Så hvis du lurer på varför norska offshore-fartyg opererar i Brasil, jag ser det för att de har den kvaliteten och tillbyr den servicen för att hålla upp den kvaliteten, så är det att de är villiga att betala för det. Så offshore-teknologin var ett exempel på hur vi utvecklar produkter i norska marknader för att staten betalar genom ett skattesystem för oljeleting. Men då teknologin är där så kan vi sälja till andra marknader där det inte är sådana statliga incentiv som ligger i skattesystemet. Men de som är där är likaväl villiga att betala för de får det ingen annan plats. Och om du lurer på varför kineserna köper norska offshore-fartyg så är det inte för att de egen lunch att det ska vara boykott av norska varor. Men det är det ena sätt som tillfredsställer den kvaliteten du tränger. Så det syns jag är det mest typiska exempel på norska sällskap som har globaliserat med succé. Möbler, Ekonäs, Stocke och så vidare. Själv inte norska möbler är producerat i Norge så är det säkert norska möbler, men det är en annan historia. Fisk, i alla fall uppträttat i Norge. Offshore-fartøy och teknologi är utvecklad och blir skapt i Norge. Och hvis du lurer på vad jag menar med offshore-teknologi så gå in och så googla på subsea så finner du ut det. Så norska sällskap får alltså då så god eller så avancerade teknologiska lösningar att det finns mer kunder där ute som är villiga att betala mer för samma produkter och därför exporterar man inte sälj till norska kunder. Och det betyder att ett sällskap i först och främst säljer i internationella eller globala marknader, inte lokala. Så norska sällskap är inte lokala, men internationella och globala. Varför säljer man det internationellt? Det är för att logistiken är mer effektiv. I den förstånden att det är ingen som kan konkurreras varken med kvaliteten på produkten vi säljer eller få fram samma produkter raskt nog. För det kan gå till att det är en dag ett brasiliansk sällskap som producerar samma teknologiska lösningen. Men det går inte att sitta och vänta på den, de måste ha nå. Och därför så kan man säga effektiviteten betyder att man fann upp teknologin först. Och så kan man tillbyda till kunden nå, för de kan inte vänta på det. För det är ju det som är logistik, att de ska ha det på ett bestämt tidspunkt och som ett bestämt typ av produkt. Och hvis du har det enaste produkten så kan du ta en högre pris. Det kan väl vara enig om. Men i detta tillfälle så var utvecklingen av teknologin av produkter delvis skapt av att du fick täcka utvecklingskostnaderna. Så att både servicen och kvaliteten på servicen kan du utveckla efter kvart som produkten står färdig. För det är ingen som kan konkurrera med det produkter du tillbyr. Men visst detta är ett produkt som många konkurrerar om, kalla möbler, så vill det vara så att där du ser i globala marknader är det relativt få kunder. Alltså det är många i förhållande till den norska marknaden, men i Norge så bor med 5 miljoner. Och visst med Telok och många som bor i India och Kina, så kan du ganga dem med 500. Så hvis vi finner en kunde här, så vill vi under lika villkor finna 100 kunder där. Så det är, och här har vi 2-8, här har vi 1-100. Så du ser att det ligger ett stort marknadspotential där.
För i förhållande till det där så trycker man alltså 4 här. 20, 80. Det var matteläxa idag. Om vi inte står så ska man ordna med hjälplärare till nästa gång. Men poängen är alltså att norska varor har konkurrerande produkt som de säljer i samma marknad. Når de likevel väljer norska varor så må det være et eller annet ved produktet og kvaliteten og servicen, så gjør det at de velger det. Og de velger det. Så på mange måter så bør norske selskap agere sånn som Toyota og utvikle transportløsninger og ha en såkalt total quality management policy som gjør at de har den servicen og de elementene i servicen, komponentene der, som gjør at produktet blir godt. Ikke bare oppfattet som godt, men faktisk blir godt også. Men det er nok i første gang at det blir oppfattet som godt. Så globalisering handler om å organisere en effektiv logistikk, er konklusjonen med kapittel 15. Han skiller mellom 4 typer eller hovedkategorier logistikkorganisasjon. Og den avhengig av i hvor stor grad, for du har jo allerede en logistikkorganisasjon her, før du globaliserer. Den organisasjonen den ligger der. Nå trenger du en påplussning til organisasjonen. Og det er spørsmålet, i hvor stor grad er han en del av denne? Altså, hvor mye integrert er han? Eller i hvor stor grad lever han sitt eget liv? Det er det som man starter med når man snakker om 4 hovedkategorier. Så den enkleste er å si som så at for ikke å komplisere det mer, så lager man en egen organisasjon som ikke er integrert i den øvrige, altså som står fristilt, så det er en helt frittstående global organisasjon. Det er klart det fungerer i enkelt tilfelle, men jeg tror at for norske selskap så er det en fordel at det ikke er sånne tette skott mellom det globale og det internasjonale eller lokale. Så den enkleste måten å gjøre på er at du sier at de funksjoner som er for logistikk her, de styrer også logistikken der. Så den som styrer logistikk som funksjon har ansvar for begge marknader. Så kan det godt være sånn at du sier som så, at det er en del, altså du utvider hele logistikkorganisasjonen, og så er det en avdeling inni den organisasjonen som har globalt ansvar. Så det er en egen avdeling. Men jeg tror at hvis du spør Godin, og han bruker amerikanske selskap som utgangspunkt, så ser han for seg at dette her er sammensmeltet. Altså det er helt integrert i dette systemet, og som jeg tror, kanskje er den viktigste grunnen, denne organisasjonen blir bedre når du globaliserer. De forbedringspotensialet som er skapt her, kan også forbedre denne delen av organisasjonen. Så ved at alt sammen er en del av en felles organisasjon, så lærer de noe her de kan bruke her. De finner løsninger her som kan brukes her. De kan skape løsninger her som med fordel kan utnyttes og utvikles via det her. Så de får kunne si, en helt utenfor, til en viss grad styrt av samme personer som gjør samme oppgaven, men i 2 forskjellige marknader, eller som en del av logistikkorganisasjonen med sine klare grenser ut til resten. Men det beste er da, sånn som jeg leser, at du får alt sammen. For du, når du må finne løsninger her, så er det vanskelig å tenke seg at det ikke kan gi bidrag til resten av organisasjonen. Så fullt integrert. Men det du kan si som taler for en frittstående organisering, det sier seg selv. Hvis dette viser seg å være mislykket, så er det enklere å avvikle en sånn, i alle fall hvis det er en egen avdeling, og så bare avslutte forsøket. Men de fleste som går ut har ikke som mål at dette skal bare være en engangs hyggelig helgeopplevelse, og når helgen er over så er det slutt, og da går man hjemme til, og så fortsetter man som før. Det tror de ikke. Og det betyr da at du kan velge å stå helt fritt, så altså den globale avdelingen fungerer fristilt fra de øvrige. Men det kan være grunnen for det. Så kan du si at
Vi vet att vi styr logistik. Det kan vi, det har vi visst här. Och då vill vi samtidigt bruka den kunskapen här när vi globaliserar. När vi vill att dra det in i organisation så betyder det att det blir tätare relationer på mer än en funktion. Och det betyder att det börjar att bli en del av driften. Men det är rätt att se att det kan vara en fördel att vara inne i. Så det som står är att det startar från att du har egna logistikansvariga till att det är felles logistikansvariga. Men att uppgaven de gör är forskjellig. Eller så vill jag säga att en del av den uppgaven här kan gå på tvärs, internationellt för exempel. Och till slut så är det så att alla element här är en del av den totala organisationen. Det kan vara nog att ha felles organisering och så delegera en del uppgaver ut till. Och så säger han att det går om du ger detta i tillägg till denna dimension som går på själva organiseringen så kan du ge det tre olika nivåer. Så kan du säga att organisation må på plats, men så kan du säga att det är tre element i den organisationen. Det är det som ser på lång sikt. Och det kallar vi strategier. Så det är det som ser på mellomlång sikt, i flesta tillfällen så upp mot 5 år. Och det är så att de beslutningarna fattar på mellomlång sikt vill sannsynligtvis vara med den samma infrastrukturen, med samma investeringsnivåer, volymen du investerar kanske i små ting. Men här står allt fritt. Här kan du börja och laga det helt på nytt. Men så här ligger själva strukturen där runt organisationen fast. Så att det är egentligen utan större investeringar. Det tredje självsagt, det dagliga. Eller operativa. Alltså, när det är sånt att det ska fraktas 100 kilo med lax till en japansk restaurang så är det en daglig eller operativ beslutning. I motsättning till när det ska vara på mellomlång sikt så kan det betyda att du går ifrån och fraktar med båt till flygare. Varför flygare? Jo, kunderna är villiga att betala mer. För att fisken ska upplevas som färsk så är det en fördel att få den fort fram. Och det är då som Antonov eller det där vinexemplet också tidigt i boken. Och klockan om jag passar på själv. Och den är i ögonblicket sån att man får vänta 6 minuter för att trycka pausen. Så i tillägg till att besluta hur du ska organisera det innanför sällskapet som sådant så kan du också se på hur du organiserar med omsyn till vad som sker med investeringen på lång sikt mellan de lösningar du väljer utom att investera något extra eller när du ska genomföra en och en logistikoperation. Så där kan du säga det här du diskuterar i detta spektret eller denna sammanhang är alltså må jag pussa på mer kapital för att få organisation och logistiklösningen att fungera. Ja, kan det. För jag har den här. En del av detta kan vara på grund av kostnaden, men sannsynligtvis så ligger det en kapitalgevinst där och det betyder att jag har faktiskt pengar i alla fall att göra. Vissa bestämmer för att investera mer. Och därför skulle jag säga att det är lite avhängigt av hur produkt du säljer. Det kan gå att hända om du säljer produkt med många konkurrenter så är möjligheten att investera mindre för marginer lågare. Och därför skiljer det mellan 4 typer produkter du kan sälja. Det är det som är lätt att omsätta. Det är det som du kan stort sett ha en klar förståring av vad blir eftersport. Och det är enklast. Så kan det vara så att du går in i ett mer komplicerat förrättningsområde som är vanskeligare att veta något om. För det är nytt, du har inte varit där för. Du kan se på vad andra har gjort, men det är inte lika lätt. Det var något våldsamt vad stavefelen förlorat idag. Då. Det kan gott hända att du må gå in och styra mer detaljerat för att du vet så lite om det. Men väldigt ofta så snackar om hur mycket stockkeeping units tränger du för att få
denna här marknaden till att vara förnöjd. Så det är de fyra. Och då är det spörsmålet, hur långt tillbaka i tid huxar det? För de sa på ett eller annat tidspunkt att när du ska välja ett lagerstyrningsupplägg så är det väldigt lätt att uppdaga att de som styr logistikkedjan önskar att ordningen ska vara minst möjligt komplexa. Så det är lättare att hantera i det dagliga. Men, säger Godde, det är inte nödvändigt så att du måste styra alla logistikorganisationen hemifrån. Det går att hända att du kan styras där det är. Och därför ska man säga att hvis det är krav om stark styrning från sällskap och kontroll så väljer de att styra hemifrån centralt. Eller så tänker du som så att detta här klarar sig på ett visst nivå, men det kan vara rätt nog att följa det här sällskapets sin avdelning globalt med en viss grad av kontroll. Så bara kör inte att det sker sånt som väntar. Eller hvis det börjar att täcka sig upp och bli mera i större skala, så kan det hända att du önskar och låter dig hålla på en stund framdeles för sig själv. Men i alla fall inte helt utan kontroll. Och så kan du säga som så att nej, dessa klarar sig själv, men vi måste sätta klara mål för vad det ska göra, vilka regler som ska genomföras, vilka för exempel logistiklösningar de får lov att välja, vilka procedurer som ska genomföras för att för exempel ändra logistiklösningen. Så de får lov att operera fritt, men regelverket och proceduren som de brukar ska de ha en styrning med. Och så kan det vara sånt och så säga att dessa här opererar sånt som dessa här och dessa här. Det är en del av sällskapet, det är innanför sällskapets målstyrningar. Det fungerar sånt som sällskapet vill göra på operativa, det administrativa, nej, ja, på mellanlång sikt. Så det är inte grund till att blanda sig bort i det. Och det kan gå att hända att det är sånt att det, på lång sikt så frigör det så mycket kapital att det bör få sina egna medel till att göra investeringar för att denna här ska sikras och eventuellt utvecklas. Det som Godde säger är att hvis dessa kunden och dessa kunden ska uppleva sånt som dessa kunden att servicen är god nog, så kan det vara en fördel att styra centralt. Och så det inte delegerar den det. För att sällskapet sitt produkt här blir uppfattat som lika gott som av de kunden här. För att inte du ser ett produkt i hemmamarknaden som har en annan uppfattning av produkten än de internationella kunden. Har något med en skript och med rykte och sånt där, sånt som du huxar. Visst att det blar tillbaka i alla fall. Men det kunde betyda att du ser faktiskt till lika marknader, själv vi är helt olikt lokaliserat. Eller du säljer produkt som är lika eller liknande. Men forskjellen är alltså att här köper norska kunder, här köper japanska kunder. Hvis du brukar många distributionscenter så kan du sörja för att kunden får samma service för du kör de samma produkter in i de samma distributionscenter så det är lika med vissa små justeringar. Så kan du ha tillräcklig kvalitet till att bli uppfattad och vara värt den prisen du kräver för det. Hvis du integrerar så koordinerar du logistikaktiviteten. Det är där man säger att här ligger en läringseffekt. Och den läringseffekten går bägge vägar, men mest sannsynligt så är det så att det du har gjort här kan bli utfordrad här och du finner lösningar på den utfordringen här som kan hämtas tillbaka dit. Och det talar för att integrera. Och det betyder att sällskapet kan samordna logistiken eller flyten eller supply chain eller vad du vill kalla det. Sourcingen på engelska. Och så flyter varan ut till kunden genom de kanalen du har. Och alla som deltar för att sälja ditt produkt, alltså är en kanal för att sälja ditt produkt till kunden, uppfattar att de kan tillby god service eller god kvalitet. Så de som sitter här och säljer produktet till restaurangen där, på samma måte så de som sitter här och säljer till den norska restaurangen, uppfattar den servicen du tillbyr, den kvaliteten du har på servicen och på produkten, är god nog och god.
till att kunden betalar för den. Så kan det lite om suboptimal tillfasning. Man måste säkra sig att servicen och kvaliteten är där. Och kvaliteten på servicen är där. Man måste undgå att den slösar med resurserna den dräger ut. För det är lätt att se att det är möjligt att bruka mer resurser på de långa och komplexa kedjorna som uppstår. Men kanske det viktigaste, sånt som jag läser kapitel 12 och som kommer att ända helt till slut, returlogistiken, eller det att ta vare på resurserna eller inte slösa och inte få avfall, kan vara en av grunderna till att man måste vara väldigt försiktig med att globalisera hvis man får till de ordningarna. Det kommer man in på helt mot slutet av kapitlet. Han nämnde 4 exempel på global orientering i ögonblicket till att utnyttja resurser. Logistikstrategin är då sin förrättningsstrategi som ser lite olika marknader med komplexa förklaringsfaktorer och som är omfattande. Och det betyder att du kan inte starta en sån process hvis du inte är villig att bruka mycket resurser på att analysera marknaden du ska in i för att vara säker på att det lyckas. Och då är man inne på en forskel mellan amerikanska och sannsynligtvis europeiska och japanska sällskap. Det är med utväxling med leverandörer. Alltså leverandören vet något om kunden där ute du inte vet. Och om den komponenten de leverar som gör att produkter kan bli bättre. Så hvis du klarar att få ett samspel, gensidig utväxling med leverandören, så kan du faktiskt spara kostnader. Då ser du att här växer kostnaderna, så hvis du får till det globalt så är det väl kanske den centrala faktorn som påverkar om det är lönsamt eller inte. Lägg märke till att hvis du har lokala underleverandörer här som du pressar på pris, så kan det trua med en konkurrent göra att underleverandören tapar intäkter. Och därmed går kok. Och det måste försvinna den kunskapen ni har. Så då advarar i alla fall jag mot att du ska göra. Så tror jag att det går det med att uppfattas sammanlös. För det som sker här är att de sätter min kunskap om den lokala marknaden som du har, brukar och tränger. Hvis de må avsluta och lägga ner så försvinner kunskapen. För det är inte så att du kan köpa den kunskapen hos andra. Du kan rätt nog pröva att köpa på sällskap för att det fortsätter. Men det är alltså inte det vi snackar om här. Här snackar om ett sällskap som må avsluta. Kunskapen försvinner. Det betyder att grundlaget för att driva via denna marknaden här som du nu har gått in i blir sväckad. Sväckad för att du inte har leveransen du tränger. Sväckad för att du inte har kunskapen om leveransen du tränger. Och sväckad för att det sällskapet här kan utveckla komponenten så gör att det är lättare att överleva. Så. Det är med tillbaka till något jag säkert har sagt för. Hvis du får till relationen mellan leverandör och dig som sällskap, så är det kanske den mest effektiva måten att förbättra logistiken på. För du får till ett samspel och i utveckling som bägge två är intresserade i, tjänar på och vill ha ett större överskott av hvis de får till ordningar som fungerar. Så det är rätt och lätt lönsamt att göra. För de vet att varken kunskapen som ligger eller den marknadsinsikten som ligger i det sällskapet klarar du att skaffa dig eller ta vara på eller sikra eller överföra hvis du må välja en ny leverandör. Du får en annan typ av kunskap, men det är en ny relation och därmed så är det tappt för alltid. Och därför så uppfattar med när man läser Godde att amerikanska sällskap kom i den situation att de miste sina leverandörer och det gjorde att de fick konkurrensproblem. Så insikten här är viktig att ta vara på. Det ska man ta raskt lite mer för att tänka på det sen. Så hvis han klarar att få dessa här till att vara med på att utveckla nya lösningar innovativ eller få ner kostnaderna för de är bland annat innovativ, så är det kanske den bästa måten för att säkra att du överlever.
Hvis det samtidig reduserer sløsingen, at du ikke bruker mer ressurser med mindre ressurser, at du ikke får mer avfall, men klarer å utnytte avfall i produksjon, så har du nått et mål. Vi kaller det en vinn-vinn-situasjon, og det er kanskje det som gjør at begge aktører er interessert i å fortsette samarbeid og relasjon. Ved å klare den motivasjonen, så øker utbyttet, for å få ned kostnadene, prisen er den samme, og begge kan ta ut en del av gevinsten. Det husker sikkert det eksempelet. Så derfor så, tror jeg man kan si, og setter jeg nesten strek under seg, det er nesten umulig å undervurdere motivasjon som ligger her, fra de ulike aktørene som bidrar til ditt produkt, skal bli ferdig og plassert hos kunden på rett tidspunkt, i rett mengde og til rett pris. För de tjänar på det, vad gör det då? Och det är kanske den måten du kan säkra kvaliteten på servicen och själva kvaliteten på produkten och att det är nog eller tillräcklig service. Och då kan du säga, här ligger logistikfunktionen, här den styrt från. Och det kan betyda att de ser större fördelar med det enn for eksempel noen som ikke er inne i prosessen. Så de ser fordelen med å ha de leverandørene der, for det kan til og med hjelpe til for å finne beste komponenten her. Så derfor løft ansvaret oppover, får opp et nivå der det i alle fall er styrt av noen som kan området, nemlig logistikk. Grunnen til at jeg går det, understreker jeg at da vet alle som er involvert i logistikk, uansett hvor markedet ser, at det er felles styrt, og at de som styrer gir klare og entydige signal til ulike parter som skal ha logistikkhåndteringen i selskapet. Så den mest effektive logistikken, sånn som du kan lese det så langt, er det altså at de som styrer her, styrer med et felles mål og med felles innsikt, og det gjør sannsynligvis at systemet blir effektivt, og dermed mer effektivt hvis det er integrert som en del av et totalt logistikksystem. Og så skal vi komme tilbake til neste setning til slutt. For det som ligger her med overordnet styring er at du kan finne lokale løsninger som gir oss fleksibilitet. Og stikkordet for den siste delen av forelesningen, det er når han konkluderer og sier at når du bestemmer deg for å gå globalt, pass på at du har mulighet til å finne egne løsninger, vær fleksibel. Da trenger jeg 5 minutters pustepause, som avslutter nå.